Ja, hej, Robert Fahlgren, vice ordförande i Lärarförbundet. Jag skulle vilja fråga lite grann om hur Lärarförbundet ställer sig till tobaksfrågan och lärares möjlighet att arbeta med den. Ja, för oss är det en självklarhet att våra elever får finnas i en tobaksfri miljö. Det är en av förutsättningarna för att kunna genomföra en bra undervisning och att man ska kunna lära sig ordentligt. Så det är jätteviktigt. Ja. Tycker du att lärare får den tid som behövs för det här uppdraget? Nej, tyvärr så säger jag väl, det är väl det största problemet vi har idag i skolan i den lärarbristsituation som vi är i just idag. Att tiden inte räcker till. Det är rätt så mycket som trängs i skolan som ska rymmas och som ska pratas om och undervisas om. Och sen så skulle jag vilja säga att vi skulle väl behöva stöd som lärare i de här frågorna, för vi kan heller inte kunna allt. Så fortbildning eller hjälp av organisationer, allt är nödvändiga delar för oss. Ja, så att du tycker att huvudmännen bör ta ett lite större ansvar för det här? Ja, det tycker jag definitivt, i samverkan med andra aktörer. Ja. Okej, om en enskild lärarförbundsmedlem skulle vilja jobba mera med tobaksfrågan inom lärarförbundet, hur ska de gå tillväga då? Ja, då tänker jag att då vänder man sig till sitt ombud på sin arbetsplats. För det är ju där man tillsammans kommer överens om vad man jobbar med och hur man jobbar med det. Och behöver de sen stöd, så då finns det stöd att få i lärarförbundet. Eller skriva motioner till kongressen. Det kan man väl absolut alltid göra också. Man behöver inte vänta till kongress, för vi har ständig motionsrätt. Så man kan skriva när man vill till oss. Ja, tack så mycket, Robert Fahlgren. Tack själv. Ja.